ut nu sen här så har vi ett samtal då som är kollega till kollega. Och då har vi två personer här som är koordinatorer för projektet. Och det är Sahar Burhan och Anthony Merjan. Och ni, ja, vi gör en applåd. Och ni har ju båda väldigt relevant erfarenhet för att driva det här projektet. För ni var faktiskt deltagare en gång i tiden när Ola började driva det här. Och nu arbetar ni som koordinatorer. Och ni kommer ha med två gäster på scen som är Alex Haus, illustratör och animatör. Känd för att ha varit med och gjort animationen Shaun the Sheep. Det är ju en bra merit. Har vi Alex Haus här? Ja. Ja, välkommen upp. Och sen så Per-José Kalén. Och du har skrivit en bok som heter My Cat is Ignoring Me. En spännande titel. Var det fel? Det var Alice bok. Du har kanske skrivit en annan bok. Ja, Älskade djur på Rabel och Sjögrens förlag. Så där. Så nu ska jag lämna över ordet till er. Varmt välkomna. Tack så mycket, Katarina. Hej allihopa. Tack för att ni har idag. Ja, men det spelar ingen roll. Ja. Så jag ska börja lite kort om mig. Anthony Merjan heter jag. I bakgrunden är jag journalist och fick examen på engelska litteratur i Syrien. Flyttade till Sverige 3,5 år sedan. Och sen just nu jobbar jag som projektkoordinator till Konsten att delta och projektkoordinator till Konsten att mötas, som kommer att representeras under det här dagsprogram. Och jag heter Sahar, Sahar Burhan, och jag är konstnär. Jag har läst, jag har kandidatexamen i fri konst från Damaskus universitet. Flyttat till Sverige i mitten av 2007. Har bott hela tiden här i Sverige i Norrköping. Och där träffade jag projektledaren Ola Olin som har drivit det här projektet sedan dess, eller innan kanske. Och ja, och jag har jag var deltagare i det här projektet och sen jag jobbar nu i det här projektet som koordinator i Östergötland. Alltså, jag ska berätta lite mer om konstnärer vi har idag på scenen med oss. Alex Haus, alltså flyttade till Sverige i december 2015. I somras. Ja, sommar 2015. Och sen jobbade som animatör och puppet maker innan hon har bestämt sig att fortsätta hennes konstnärliga karriär som illustratör. Alex har skrivit en bok, eller en första barnbok, som kommer att publiceras av Natur och Kultur och heter den Vem är vilse? Jättebra. Och Per-José Kalén, också illustratör och gästlärare på Bäckmans och Bergers högskolor. Han skrev hans ny bok Beloved Animals, älskade djur, som kommer också att publiceras snart. Okej, jättebra. Men alltså, jag vill börja med er. Alltså, hur har ni hört om projektet? Konstnärliga delta, hur har ni varit i kontakt med projektet? Ja, jag var ju med när vi pratade om det i början. Och så sa hon att det skulle vara bra att lägga ut på internet så att man kunde lägga in ett intresse. Och sen efter några veckor så fanns det då ett formulär där man kunde fylla in sitt intresse. Och då gjorde jag det som mentor i projektet. Nästan samma sak för mig. Jag var i England i december förra året. Jag var lite, hur säger man, bored. Och jag tittade på Google och skrev något som hur kan man vara illustratör i Sverige. Och sen projektet kom upp och jag fyllde i en ansökan. Och sen kanske i januari, Ulla från projektet ringde mig och sa du hade hittat en passande mentor för mig. En passande kollega för dig. Yes, exakt. Per, alltså, för din roll, alltså, eller för din erfarenhet från projektet, hur har du haft
Vilka erfarenheter har du haft från projektet? Vad tycker du om projektet? Mm. Jag tycker det har öppnat min värld som illustratör. Jag träffade en kollega där jag kan... Det har bollat samma erfarenheter och väldigt mycket samma illustrationshantverk, men i nya rum och på ett annat sätt. Det har varit som en dialog, vilket har varit utanför den gruppen som jag brukar umgås med, eller de samtal som jag brukar ha. Och det har varit väldigt givande, väldigt spännande. Har du haft någon typ av samarbete med din kollega, Natalia? Ja, vi har ju faktiskt mest pratat okay. och bollat och jämfört och vridit och vänt på likheter och olikheter. Så vi har inte gått in och gjort något projekt eller tillsammans varit illustratörer eller okay. någonting. Men vi har pratat om yrkesrollen helt enkelt. Okay. Ja. Men ni båda blivit intervjuade av svensk tecknare på förra numret. Ja. Okay. Och ni båda deltog i vår utställning på Konstnärshuset under augusti. Det gjorde vi, ja. Okay. Och mycket av det samtalen som vi hade var ju, kom ju med i tecknaren. Uh-huh. Och det tycker jag var en häftig del av projektet, att bara få prata och bolla idéer. Mm. Gitt mig mycket bra råd, advice. Mm. Råd, ja. Råd, tack. Mm. Och till exempel hon här pratat om svenska tecknare och olika organisationer, vad det säger på svenska. Organisationer som jag visste inte innan jag kom till Sverige. Och vi har precis börjat med ett projekt tillsammans om min erfarenhet som en invånare och hur går det när jag lärde mig svenska också på SFI och SAS nu. Och det kommer i form av bok yes. som ska publiceras av Pioneer Press. Yes, exakt. Som ägs av din kollega. Yes. Men sen du deltog i olika eventer som hon har under projektramen förra året. Alltså supermarket, första och andra informationsträff och portfoliovisningar. Vad tycker du om det här arrangemanget? Var de bra? Var de... Bara bra. Så om du flyttar till ett nytt land, du har ingen kontakter. För det här projektet, då träffade jag honom där och kände att det hjälpte mig väldigt mycket. Att det finns någon som är intresserad om konstnärer som kommer från andra länder. Genom det här projektet upptäckte jag att det är lika svårt för konstnärer som svenska konstnärer som utlandsfödda. Annars i början man tänker, kanske att det är svårt för mig bara som invandrare konstnär. Men det här projektet hjälpte mig att veta att vi sitter i samma båt. Alla svenska eller utlandsfödda konstnärer, vi har samma svårigheter som vi möter. Och nu när jag jobbar i det här projektet i Norrköping, Östergötland, så vi också träffar konstnärer som kommer från länder, inte som Alex och Per här, utan från länder som finns krig, så det finns konflikt. Så man träffar konstnärer som har svårt att komma igen till det här livet. Så det är inte hela tiden lätt att hjälpa en utlandsfödd konstnär när man kommer. Ibland jag bjuder in konstnärer att delta och de kan inte komma på grund av de tänker på deras familj som bor landet som krig eller så. Så det är mycket annat. Ja, det kan jag relatera till. Alltså, efter jag flyttade till Sverige kunde jag inte skriva alls. Alltså, som aktiv journalist och som aktiv skribent. När jag flyttade till Sverige kunde jag inte skriva ingenting. Men när jag träffade Ola och sen fick jag kontakt med Kulturhuset Stasia, då fick jobb här som vikarie till Åsa Steinsvik som var först på scenen innan. Alltså började jag känna mig att jag ska kunna skriva något igen. Och den började där. Så den började på tåget. Och jag skrev just en short stories book som handlar om pendling. Så det tycker jag är jättebra att nämna när man flyttar från ett krigland. Så man kan inte vara samma som aktiv som man varit i sitt hemland. Det tar lite tid och behöver man kontakter att gå in och vara en del av det här samhället för att kunna börja om. Språket är en viktig del också av det här. Att när man kan engelska eller
ett språk, spanska eller så, det blir lättare. Men om man kan persiska eller arabiska, hur ska vi förstå varandra? Så det konst hjälper väldigt mycket, men ändå, det är ett helt annat språk. Jag var 40 år när jag kom till Sverige och det är inte lätt att lära sig ett nytt språk. Så det är också ett jobb i sig. Att, yes! Men, alltså, du varit i olika sammanhang med oss och du träffade din kollega. Och du har från början anmält sig till projektet där skickade ett västanmälan. Jag vill fråga dig, vad tycker du att projektet, alltså vilka områden projektet måste förbättra i? Och vi, alltså hur ska det här konceptet utvecklas och varför det är viktigt att jobba med det här frågan? Jag är nyfiken på hur det skulle vara att kanske träffas i lite större grupp. Uh-huh. Vi har, jag och Natalia har väldigt mycket dialog mellan varandra, men vi har både nämnt att vi är nyfikna på de andra mentorerna och de andra som är med i projektet. Och där tänker jag kanske att man kunde träffas små grupperna, för det har varit lite små öar tycker jag. Så det tycker jag skulle öppna för en annan slags dialog. Och vi har ju tänkt lite grann på våra möten, lite grann som ett bildcafé, det finns språkcafé, så har vi ju sett att vi på något sätt träffas runt ett bildcafé och pratar, inte gör. Och det är också ganska skönt att få illustratörer att sätta ord på hantverket. Intressant. Mm. Vad tycker du, Alex? Du har varit med i din sista portfoliovisning när olika mentorer och konstnärer varit med. Jag håller mycket med dig. Det blir jättebra. Illustration är en ensamlig, lugnig sak, så det blir jättebra att träffas varandra på en regular basis. Men också kanske om det fanns en nyhetsbrev. Ja. Eller något som vi har regular kontakt med. Yep. Ja, för mig, jag tycker som projektkoordinator, vi testar det här genom Köpning i alla fall, att bjuda in alla deltagare där till träffar i ett konstgalleri som vi driver i Norrköping, så det funkar väldigt bra. Ibland vi matchar två konstnärer som kommer att träffas, men under de här träffar andra annan kollega som de vill, känner att det är bättre att träffa det här eller samarbeta med det här. Men det är bra förslag och vi testar lite. Alltså jag vill bara nämna i slutet, vi har redan gjort det, till exempel portfoliovisning där samlade vi nästan 20 konstnärer som jobbar i samma område i konst och måleri den 14 och sen den 20 hade vi en för fotografer, så sen i början hade vi i 4 september hade vi en samling för illustratörer på konstnärshus. Men sen den nyhetsbrev, den tycker vi om, och vi tycker också att vi skulle kunna bygga någon typ av hemsida där kan man lägga upp nyheterna och olika events och stipendium som man kan söka. Men det problemet är att vi hade ingen aning om projektet ska försättas innan en månad sen. Ja. Men nu vi har planerat att bygga vårt eget hemsida som vi hoppas att kan lägga våra nyhetsbrev och andra olika arrangemang som vi ska ha i projektet. Tack Per Joseka Lenn och Alex Haus och Sahar Burhan för idag som tal. Och vi hoppas att vi fortsätter kontakta varandra under nästa års projekt. Ja, tack så mycket. Tack så mycket.